Det får bli Liam, han tycker om hårdkokt så. Det här är för fan ett lock. Liam är hungrig jämt. Konstant hungrig. Jag är så jävla trött på att ha en tonåring som äter hela tiden. Här är tallrikar. Vi kan äta ett frukost en timme senare. När ska vi äta mat? Men skämtar du med mig? Vi har precis ätit. Så, Och så standardkommentaren. Jag får aldrig någon mat. Varsågod. Tack. Tack. Jag sa ju tack flera gånger. Tack så jättemycket. Ja, hungrigast är helt klart jag. Alltså, både Korosh och mamma kan typ äta två en gång per dag. Jag måste äta minst typ fyra gånger per dag för att jag ska bli mätt. Alltså jag kan äta mer än det. Jag är hungrig hela tiden. Jag tror inte han fattar mycket det kostar att driva runt honom. Det är helt sjukt mycket pengar. Va? Mamma tar så här konstiga mediciner, så här voodoo shit som hon hittar på internet. Hon tror att det ska hjälpa henne. Hon tar någon piller så att hon inte ska bli hungrig och så här konstigt skit. Jag äter äppelcidervinägerpiller. Och det är enbart för att jag har hört att det ökar ämnesomsättningen. Jag är nöjd med mina armar och ben, de är nästan för smala, men jag har fortfarande en liten mage och den vill jag få koll på. Hjälp äppelsider. Vinäger så är jag beredd att äta det som tabletter, det är ingenting som är farligt. Voodoo-piller.